Bisvärm. Svärm eller svärmning kallas inom biodling det som är grunden till ett nytt bisamhälle med honungsbin. Honungsbin svärmar för att föröka sig. Bina har en årsrytm och i den finns det en tid då de förökar sig. Det brukar vara när det finns som mest mat i naturen och vädret är optimalt. Oftast sker det kring mitten av maj till mitten av juli. I drottningceller utvecklas ägg till nya bidrottningar. Det gamla bisamhällets bidrottning flyger iväg med många tusentals arbetsbin för att leta en ny boplats. Luften fylls av bin och ett kraftigt surr hörs vid svärmningen. Det är en naturupplevelse att se hur ett nytt bisamhälle blir till. Bisvärmen samlas i en klunga i till exempel ett träd eller buske medan spejarbin letar efter en lämplig boplats. Bina är oftast fredliga under svärmningen. Biodlaren försöker om möjligt fånga bisvärmen för att behålla sina bin i bigården. För att fånga bisvärmen väntar biodlaren tills bina har satt sig i en klunga, förhoppningsvis på nåbar höjd. Sitter svärmen på en gren kan grenen klippas av över till exempel en låda eller hink som man täcker med ett nät. På kvällen skakas bina ner i en bikupa med tomma ramar. För att vara säker på att svärmen inte rymmer sätter man spärrgaller på flustret ett par dygn. Svärmen och modersamhället sköts på samma sätt som när en avläggare görs.